exempel så att ni gör gamers här. Förlåt att jag inte har gjort någon gameplay på Xboxet. Det beror helt och hållet på att det är något fel på det. Och det menar jag, kolla. Xboxet är på. Och det står ingen signal. Så är det något fel. Jag försöker fixa det. Ja. Och jag hade ju tänkt spela. Nej, så länge kan ni kolla på lite Lightcore. Och kolla här. Han heter Lightcore Starstrike. Och han heter Lightcore av en anledning. Hon lyser. På ögonen. Men den här också, den ser man inte mycket tydligare. Den är så cool. De är special power game. Därför har jag inte gjort någon gameplays på Xboxet som jag egentligen skulle. Så det får vi vänta senare på. Så vi ska göra sen en hunting video. Så ja, vi ses sen.